Hej och god jul på er. Vad roligt att ni ville titta tillbaka den här veckan. Jag kommer visa lite från mitt råa julbord. Och veckan som har varit helt okej tycker jag. Jag har gjort den här tarmrensningen. Och nu veckan som kommer så ska jag påbörja en lever- och gallrensning som jag också har köpt via clearlife.se. Ska vi ta en titt på mitt julbord som jag har gjort? Jag har försökt att ta tillvara på så mycket av de klassiska julbordsrätterna som finns som möjligt. Och bland annat då, det mesta, majoriteten här är raw food. Men det finns även saker som är vegan men inte helt rå. Som här har vi en kokt grillerad kålrot. Jag har gjort lite rå senap för att ha till kålroten. Lite senaps aubergine. Auberginen är kokad så på så vis är den ju inte rå. Men dressingen är helt rå. Det är olja, rå senap och vatten till salt. Alla de här recepten kommer sen att finnas på min blogg. Och här har jag då gjort en rödbetssallad. Också den är 100% rå. Lite ättiksgurka. Den är 100% rå. Äppelcidervinäger har jag använt och agave och sinapsfrön. Sen så har jag då gjort en saltgurka. Också helt rå. Rårörda lingon. Det är lingon med agave. Sen så har jag då även gjort... Det här är ett mjukbröd som jag har gjort för länge sedan. Och sen så är det linfrukex från René Voltaire. Och i den här stora röda flaskan så har vi glögg som jag faktiskt har gjort. Som är kokad då, men den är kokad på äppeljuice, lite nejlika, kanel och ingefära. Här borta då har vi en saffranskouscous. En palsternackskouscous med chili, saffran, salt. Och här har vi då grönkål med hackade mandlar. En söt senapsdressing, också helt rå. Här har vi det som jag är mest nyfiken på av allt. Det är rå falafel. Ska vi se om vi får någon fokus på den. Jag ska ta en tugga. Den var god. Rå falafel som jag torkar i ugnen i 2 timmar. Då. Sen har vi kallskuren papaya. På en bädd av spenat. Kryddor, lime, salt. Och istället för grills, vad heter det? Istället för revbensspjäll har jag fixat portabello grillspett. Marinad, samma sak. Torkar dem i ugnen i 2 timmar. Sen så har vi en typ av laxpaté, glada laxenpatén. Receptet till den här patén hittade jag i Erika Palmkrans bok. Råfod på svenska heter den, ja. Och bara formade den så det blev en bra form på den. Och så har jag även garnerat med tångkaviar på toppen. Och det är ju inte rå då, men... Annars är den helt rå. Här har vi en annan paté jag har gjort. En kantarellpaté. Tänkte att den kanske skulle vara som någon sylta eller någonting istället för leverpastej. Så det är kantareller som jag har mixat. Tillsatt lite salt. Tillsatt gräslök. Olivolja.
Den här är inte 100% rå. Den går att göra 100% rå om man har Irish moss. Men det hade inte jag. Så jag kokade den med agarflingor för att den skulle bli lite geléaktig, ska vi se. Sen har jag bara helt lite rårörda lingon på toppen. Kan man köra en liten bit i den. Ja, så där har vi det. Det magnifika julbordet. Ja, så veckan som kommer nu då är det en lever- och en gallerensning som jag ska göra. Och då har jag ett medel som heter Livatrex. Livatrex, ja, vad det nu heter. Jag ska blanda det i äppeljuice, dricka 1 liter om dagen i 4 dagar. Och sen efter de 4 dagarna har gått så ska jag skölja levern då, gallan, med genom att dricka epsonsalt utblandat i varmvatten och dricka olja blandat med grapefruktjuice. Och det ska då skölja igenom hela systemet ordentligt. Och när det gäller hela det här julbordet som ni precis såg, så alla recepten kommer jag att lägga ut på min blogg ettrenareliv.blogg.se. Så där kommer ni under veckan att kunna se alla härliga recept. Om en vecka då är det dags igen. Då är det nyår. Kanske kommer att bli en nyårsbuffé med italienskt tema. Jag har inte bestämt mig riktigt än. Men vi ses då. Ha en fortsatt trevlig helg. Bra. Hej då.